Shalom, kära förebedjare och väktare på Jerusalems murar. Vi hälsar er ifrån Israel i den här första videorapporten för 2015. Som ni alla känner till så skakades Frankrike och speciellt Paris av en våg av muslimska islamistiska terroristattacker förra veckan. ISIS, Islamiska staten, lovade i en kommentar att det här är den första droppen utav något som kommer att öka till ett regn av liknande attacker över hela Europa med Allahs hjälp. Frågan är om ledarna i Europa och i Sverige och Skandinavien är beredda på det som nu ligger framför. Europa har öppet stött palestinsk terror emot Israel på olika sätt, och nu får man skörda det som man har sått. I Zakaria så står det att Israel är Guds ögonsten, och pupillen i människokroppen är inte bara den mest känsliga delen utan också den del i människokroppen med vilket man ser på hela och betraktar omgivningen. Och så är det också med Gud. Han ser på världen utifrån Israel som är hans ögonsten. Och det finns en orsak till varför just Frankrike drabbades av de här terrorattackerna, förutom att de har den största muslimska invandringsbefolkningen, så var det ju bara en vecka innan de här terrorattackerna som Frankrike valde att förråda Israel i FNs säkerhetsråd genom att rösta på det palestinska förslaget att Israel nu måste utrymma hela Judén och Samarien inom ett år. Och det tog inte mer än en vecka förrän de här attackerna kom. En av förebedjarna skrev till oss i somras under Gazakriget att han hade upplevt ifrån Gud att det som nu Europa gör när man godtar Hamas rapporter om det som har hänt i Gaza, det kommer att bli en reaktion på det. Och han citerade från Lukas 23 där det står: om man gör sådant mot det gröna trädet, motsvarande Israel alltså, vad kommer då inte att hända med det torra? Och samma dag som attackerna inträffade mot Charlie Hebdo-redaktionen i Paris så skrev han att det här är den första skörden nu på det som Europa har sått. Och vi behöver bedja för det här. Europa behöver ett uppvaknande, ett andligt uppvaknande innan det är för sent. Och vi ska inte ge upp, vi ska fortsätta ropa till Gud, vi ska bedja för Sverige att den här regeringen som ju nu sitter kvar på odemokratiska grunder, att den kommer inte att kunna få fortsätta att driva sin Israelfientliga politik, för det kommer en skörd på detta hat emot Israel och denna orättfärdighet. Så vi behöver bedja. Vi behöver bedja att det reses upp fler profetröster som vågar varna för det som nu kommer att komma över Europa. Ja, när det gäller Israel så är valkampanjen i full gång nu, och just nu så är kampen hård om första platsen, vilket parti som kommer att bli störst och därmed få förtroendet att bilda regering. För närvarande är det faktiskt Arbetarpartiet som ligger först i mätningarna, och det är ju de som vill ge bort Judén och Samarien till palestinerna för att det bildas en palestinsk stat. Så vi behöver bedja för valet som kommer att hållas den 17 mars i Israel. Det tredje största partiet är ju Judiskt hem som leds av Naftali Bennett. Det är ett nationellt religiöst parti, men märkligt nog så är det över 70% av dem i Israel som säger att de kommer att rösta på det här partiet som inte är religiösa. Så det har lyckats med att göra en inbrytning i Israel utifrån en religiös
värdegrund, nationell värdegrund, att även nå sekulära israeler. Och bland ungdomar mellan 18 och 24 år så är det nästan en tredjedel utav den väljarkåren som tänker rösta på judiskt hem. Vi behöver fortsätta att bedja om framgång för det partiet och dess ledare Naftali Bennett, som är ju en väldigt frimodig förespråkare för att Israel har rätt till Judén och Samarien. Den största händelsen för oss det här året nu som ligger framför i vårt arbete, det är vår resa till Lövhyddohögtiden i höst till Israel och Jerusalem. Och den manifestation som vi kommer att hålla för det judiska folkets rättigheter på tempelplatsen på Sionsberg. Det här kommer att bli en väldigt viktig resa och en oerhört profetisk signifikativ händelse. Och vi ber er alla i Elia bönarmé att bedja ivrigt för den här resan. Vi ska be att många följer med ifrån Skandinavien och speciellt ifrån Sverige. Men resan kommer ju också att ha deltagare från Amerika och från alla Afrika, Asien och olika länder utöver världen. Och vi kommer att ha ett härligt firande av Lövhyddohögtiden i Jerusalem och i Israel. Så bed för den här resan. Ni kan gå till vår hemsida israelresan.nu och se en del av informationen där. Det här kommer att betyda mycket, tror vi, för att stödja, visa stöd för det judiska folket och för staten Israel i den svåra situation man befinner sig i. Så tack för att ni står med oss. Vi ser fram emot ett mycket viktigt år det här året, att fortsätta att vara väktare på Jerusalems murar. Gud välsigne er och shalom ifrån Israel.